Mikael här igen och välkomna till Infernomine. Välkomna till Infernomines med Andromeda 1337. Och Rickard. Jäklar vilken noppe. Du kunde springa så här. Vänta, kolla här. Om vi springer. Oj, jag ska slå ner dig. Nej! Genom det. Nej! Dö! Okej. Du ska ner i den där. Peace. Peace out, motherfuckers! What the fuck? Oh, ja. Dog. Dö. Aha! Nej! Ah, vänta. Disable death counter. Enable death counter. Okej, så, yes. Aha. Yes, okay. Vi är tillbaks med, eller tillbaka, vad säger man? Vi kör Super Hostile. Inferno Mines number 12. Och det här är en ny serie. Jag måste döda mig själv för jag har lite så lite hunger. Det är den nyaste Super Hostile-mappen. Och om ni inte kommer ihåg det så körde jag Harald Super Hostile 3, eller Super Hostile, var det nu var 9 tror jag, Legendary, som aldrig blev en riktig serie eller 3 avsnitt eller någonting, men. Härligt. Och så läsa igenom basic rules, så det är Super Hostile standard rules. Find and complete the victory monument. Use at least easy, never peaceful. Vad använder vi? Vad ska du köra på? Vi kör på normal. Nu gör vi det. Okej, okay, nice. Do not leave the map boundaries. Find rolling chests. Do not use cheap dye or spider silk for the monument. Survive in any way you can think of. You may craft resource blocks for victory monument. You may use spider string for wool. Non-victory monument uses beds. Never. You may not pick up, move or craft ender chests. Det är en ny regel faktiskt. Okay, så det får inte göra. Får man inte crafta ender chest? Nej, man får inte plocka upp eller flytta runt på dem heller. Det finns jag spiller påskmust på mitt tangentbord. Aj. Är det lugnt? Aj. Hoppas jag. Okej, då har jag. Okej, så här. Jag har 4 stycken kalkylator framme på mitt skrivbord. Okej. För att jag har en sån knapp på mitt tangentbord. Ja, det hade jag. Jag har också. Jag har en sån på min vad heter det? Ja, det är effektivt ibland. Jag har på headset. Ha? Har du blivit på din headset? Ja, eller jag har programmerat in det. Förut hade jag så här robot voice och så vidare, men jag kom alltid åt de knapparna. Så jag fick alltid robot voice och så vidare. Clownfish. Nej, vänta, inte än. Skylight. Så att Skylight. Det finns en nytt system i Super Hostile i det här battlen. Som är Skylight. Så att ifall man behöver wood. Så att det finns olika starting points. Vill man ha wood som är starting. Alltså ett övertag i wood. Wood. Food. Så ska man gå till Skylight A. Vill man ha food, går man till Skylight B. Och equipment, vill man gå till Skylight C. Skylight C är svårare än de andra två. Men man får också mycket mer gear. Ska vi köra C? Nu är jag tillbaka. Jaha, ska vi köra Skylight C? Sa du? Jag kom åt den där knappen förut när jag spelade på skjut på min tangentbord. Okay. Ska vi köra Skylight C? Kör Skylight C. Klick! Okay. Du klickar. Samma här. Oj. Vänta på mig. Okej. Okay, wait for me. Okej, så here we are. Sova. Sådär, jag sov. Du, där. Jävlar. Du. Åh, är det mysigt, Rickard? Okej, nu sover jag. Du ska se. Okej, nu har vi satt på en spawn point. Okej, vänta. Nu har jag råkade starta upp XSplit. Härligt. Jag är en idiot. Skit. Aktivitetshantering. Exploit broadcaster. Hej då. Tack. Okej. Okay. Jäklar, du är uppe du är inne i väggen för mig. Det är jag inte. Jag är. Okej. Okay, jag ska alla mina inställningar. Man får ta bort så här typ sandblock va? Jo, man får ta bort om man vill. Bra. Borta. Yeah. Var är du? Här är jag. Jag är borta. Aha. Jag har en sån här tändstick. En tändstick med Flamebringer. Oförstörbar enchant med level 100. Ja, hur gör man så? Det är en serie. Oh, level. Nej. Varför finns då slash enchant?
För att det finns inte i riktiga vanilla Minecraft. Stashing shunt. Var är du? Where are you? Och där är du! Ja! Jag sprang ner i det, jag såg inte det. Aj, don't hurt me. Don't hurt me. Okej, så vart ska vi? Oh, en sign. En tom sign. High tie. Vad är det som satte den? Nej, det tror jag väl inte. Vad tror du? Oh, fancy. Okej. Aj! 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 Oh, en sand. Aj! Aj! Får du överleva? Jag överlever. Okej, okay, kom, vi går på den här fina jättesäkra stigen. Ja, ja, alltid. Alltid. The combat oriented start. Good choice. Alltså, du är inne i väggen för mig. Skylight Sea, armory. Okej. Okay. Ah, it's so dark. My eyes, it's so dark. Nej. Okej, okay, jag måste mitt ta den. Mitt huvud är bak och fram. Mitt huvud bak och fram, what the fuck. Du är där, va? Åh, vad skönt. Aj, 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 aj. Aj, jag har tre liv, jag har tre hearts. Ja, låt mig hjälpa dig. Okej. Jag har ett rum. Armor. Nej, jag fick fyra nether wards. Fuck that. Nej, okej, nu delar vi upp det. Jag får boots och det, och du får det. Hur många har du nu? Hur många armor grejs har du nu? En halv. En och en halv, det har jag också. Så att då har det kvittar, för jag har en sån här tändstål. Om det skulle vara så. Och, att så inte. Du har ett svärd här. Fem torches. Tre pilar. Eller vänta, får jag pilarna? För att då kan jag få sand, pickaxe. Oh, sand, alltid. Jag har alltid vet ha en sand. Okej, nu kör vi. Here we go. Lys upp, lys upp. Lys upp. Lightning. Just. Oh, matt. Vad har du för grejer nu? Jag har en grillad fläskkotlett som jag åt precis. Nu har jag ingenting. Jag har läder 32. Okej, hur många torches har du? 6. Ja, okej, då ska du få. Du kan få sånt. Här. Sånt där. Netherwart, tack. Vänta, vi kan crafta våra. Vi kan crafta lite leather armor. Ja, ska jag crafta det också eller? Jag craftar en nej, du behöver inte krafta åt mig. Okej. Okay. Jag har allt, jag har full leather armor. Klick, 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 klick. Ja, vi har fortfarande inte sett några monster än. Nej, de kommer. Eller, ah, creeper! Creeper spawner! Akta. Jag kanske inte borde skriva. Skriva! Boom. Oj, det. Light everything. Mina saker! Fan. Jag räddade sakerna. De var räddade. Jag har ja, men du ska. Okej, okay, jag måste. gå till det rummet där och plocka upp alla mina saker och sen rusha därifrån för det är creeper spawner där. Redan gjort. Okej. Okay. Måste hitta spawner. Har alla sakerna där för det fanns enderpearls såg jag där och typ guldgrej. Jag har tagit ut en till spawner. Ja, du har en sån där pickaxe. Jag kanske inte borde skrika. Okej, okay, jag sneakpikade in i ett annat rum och jag har lite grejer. Okej, okay, bra. Och jag har plenty of arrows så jag kan snipa alla creepers här inne. Har du? Yes, I have. De där derpsen ska inte finnas där. Okej, okay, kommer jag. Här, hej. Oj, sorry, okej. Okay. Upp, sorry. Fuck du you. Boom. Okej, okay, vill du ha lite grejer? Okej, okay. Så du ska ha full leather armor. Socker, socker, boom, socker. Boom. Din flamebringer, ditt svärd. Du kan få en båge. Det är stensvärdet. Du kan få lite torches. Så, torches. Och du kan få... Två stack. Nej, det var lite två stack. En sån där kan du få. Oh, jag gillar den där. Och du kan riktigt få den också. Du kan få lite XP bottles och du kan få enderpearl. De tog du nu. Okej, en enderpärla. Alltid. Jag har också en enderpearl. Jag har, och du kan få ett järnsvärd här. Ett järnsvärd. Okej. Det är massa creepers här inne. Jag tog slut på pickaxen. Vi behöver mat dock. I have an ID here.
Där tror jag. Okej, här inne. Här är en creeper. Jag ser honom. Jag har en idé. Okej, här det gör. Okej, vänta, akta. Ah! Fuck! Du är där inne! Nej, jag är ute, han är ute, fuck it! Jag har den här saken, det är lugnt, Okej, okay, shit. Shit. Nej, jag du skojar! Ha min lava. Och jag tar ingen skada. Alltså, vi är som en jävla typ ond cirkel. Okej, okay, vad fan, jag hej lava igen, vad fan. Två deaths på typ 5 minuter. Vi suger! Okej, det finns bra saker här. Jag har lyst upp allting och jag ska göra ett hederligt välkomnande åt dig. Kan jag hoppas jag. Jag hoppas det också. Kan jag få... okej, har du lite bra svär och så vidare? Ja, det finns jättebra svär här. Okej, bra. I'm coming for you. Det finns ett skärpa 2, knuff 2, en oförstörbar 2. Och sen... Okej, så kan du få ett träsvärd om du vill ha det. Nej! Vad fan? Det har skärpa ett eldkraft på Jag har tagit ut creeperspånen där i, så att alltså det ska inte spåna några fler creepers i alla fall. Har jag på form 90? Ja, det. Hej. Där är det och där är det. Det kan du på. Vi tar lite beds. Ej, varför fick jag en oenchantad? Vad fan? För det var den ska du få. Okej. Okay. Sen är de, dina, de, de. Jag slänger lite onödiga saker till dig. Ja, som jag vill ha bra saker också. Bara då det. Okej, en boat. Vill du ha ett... vilket vill du ha? Ett järnsvärd. Det är en tjantad järnsvärdigt. Because I am pro. Oh, här är ett träsvärd. Det tar jag, men jag vill inte... Där får du det. Jag har en stack med torches, så att... Okej, vill du inte ha mer eller? Nej, du får. Sådär. Okay. Nej, nu har jag 2 stacks och 1 torch, så jag tror jag klarar mig. Hey, I have a fortune cookie. Nej. Har du? Nej, jag har en fortune axe. Hallå, skulle du ha den enderpearls och sånt? Oh, just det. En enderpearls behöver jag inte, men... Var ingen med? Är allt? Nej, jag tror att det var allt. Okay, nej, jag tror det var allt. Okej, vi drar till... Let's go. Vad heter det? Okej. Ja, jag har en lösning. Nej, inte wood! Inte wood! Vi kanske inte wood, men ja. Skit i wood. Upper mines. Okej. Okay. Från upper mines kan man faktiskt ta sig till de andra skylightsen. Vilket är, tror jag, vad vi ska satsa på. Så då kan vi få lite food och då kan vi få lite mat och så vidare. Aj, fuck it. Aj, jag hade fedde 44. Ja, jag vet. Sen är det oförsörbar 3, din bus. Fan, jag ligger typ 30 frames. Vill du ha ditt socker? Nej, jag tror jag klarar mig. Annars får jag socker. Nej, tror jag inte. Jag dör. Aj! Fan. Okay. Vadå? 22 stars. Eller så går man runt här, Rickard. Runt den här farliga lavan. Nej. Så hoppar man här, skuttar här, skutt. I am hardcore. Okej, jag får gå runt. Jag har slut på blocks. I am hardcore. Jag är God. Ifall ni undrar varför jag kan så mycket av den här mappen, så är det för att jag har sett andra spela, fast det var typ 1-2 avsnitt. Och de körde Skylight B som är food. Hej, var är du? Where are you at? Här borta. Här borta! Rickard! Här borta. Där borta, okej. Okay. Runt här borta. Där borta är Skylight B, tror jag. Måste kolla vad som finns här borta. Jag vill inte gå dit. Okej, okay, vi måste till Skylight B. Vart är det? Vi ska se här. Jag tror att det här kanske är Skylight B. Vi går upp här och kollar vad det är. Men det är läskigt här ju. It's super scary. Hopp. Det är nog Skylight A. Nobody following the road. Okay, this is something at least. Det här är Aminator Cavern. I don't know. Ja, det här är Skylight B. Awesome. Food.
Så... Fortune cookie. Oh, oh, hey, okej. Okay. Jag hittar TNT cards, jag hittar en sån här vanlig. Nice. Oh! Du kanske borde se det här. What? Jag har 9 sådana. Jag hittar mushroom stew. Eller yay. Mushroom sån här. Jag okay. Kan inte göra mushroom stew. Nu ska jag ta sönder TNT minecart sen. Rickard, behöver du mat? Okej, okay, vi har TNT. Wow! Rails! Skit! Ja, jag sa ju det. Du borde kolla den. Mm. Ah, ja, jag fick lite blocks i alla fall. Ja, do you need food? Yes, I need food. I very need food. Det räcker. It's okay! Okay. Vi måste mjölka kossorna också. Kom, vi går och mjölka. Ja, mjölka så vi får mushrooms du. Shira dem heter det. Nej, ja, men mjölka alltså, dem. Du fick väl fulla mushrooms ljus? Ja, men jag åt upp dem. Jaha. Okej, vi måste ha full. Åh, oh, nej. Det är... Alltså, jag hatar den buggen med svampar. Det är som så på boot. Ja. Ja, jag vet. Det är skitstörande. På boot är det ännu värre. Ja, det är sant. Vad står det här? Det står någonting här. Mobile food rail system. Ja, just det. Kommer jag ihåg. Just nu laggar jag sönder, totalt sönder, för vi kör på Hamachi server just nu. Ja. Men jag ska köpa en server ikväll. Vi gör det till troligtvis nästa eller nästa avsnitt. Jag ligger 20 frames. Äkla, jag ligger 120. Ah! Oh my god! You wanna borrow my computer? Nej. Okej, okay, jag hittar en pearls. Jag tar en crafting. Oh, yes, jag hittar mat. Wait, awesome. Ladders. Ladders! Everybody likes ladders. I found a bed. Oh, this is good. Bottle of enchanting. Cookies behöver vi inte. Golden apple. Yes. Sånt. Building blocks, det är nice. Arrows. Låt mig gå upp. Okej, gunpowder. Nu går jag upp lite FPS i alla fall. Behöver inte redstone torch. Har du tagit allt här? Bottle of enchanting är det nog bäst om du tar. Jag har en stack på mig. Ja, men ändå, jag har 16 bara. Aha. Men det är bra för att det finns inte jättemycket, man får inte jättemycket XP i början. Okej, ska vi sticka till, ska vi döda lite mushroom cows så vi får lite mat? Oh, shit. Vadå? Vi ska titta här borta. Det är borta vid mig. Jag är här borta. You are over there. Okej, okay, I don't see. Can you... Ställ dig vid den där dörren. I don't see you. Where are you? Jag vet inte vart du är. Ja, okej, okay, nu gör vi det här lilla huset. Ja, jag ser dig. Titta. Här. Åh, där. Hej. Hej. Men var det därifrån vi kom? Nej, det var inte. Nej. Nej, där borta är bara... Det finns en steg där och en enorm sandstenslyfta. Ja, men det är bara det här vanliga där man spånar. Det är inget speciellt där. Ska man inte klicka på den där stegen? Nej, det är bara så där man kommer ner när man spånar. Helt säker? Yes. Okej. Okay. Det är de här ställena, mellanställena som är lite speciella. Okej, okay, kom till... Så... Varför har jag en tändstål med knuff 1? Hey, psst, hey Rosie, over me. Since you had trouble finding it the first time. Var är du? Jag är där vi kommer ifrån. Jag kommer. You see me? Det är vi. Jag ser det. Eller... Du är den där grejen i gult. Nej. Jag har smörat in mig så att jag glider bättre. Ah. Okej, okay, here we go. Ah! Shit! Jag såg att du föll ner. Ja, ah, jag bara... Okej, ska vi sticka till Skylight B? När jag säger A och skaffa wood. Ja, sen tror jag att vi sticker till intersectionen och tror jag att vi avslutar avsnittet här. Avsnittet är typ 10 minuter långt, eller? Nej, men om vi sticker till Skylight B också så... Och sen sticker vi till intersectionen. Okej, okay, så ja, jag tror att Skylight B är... Screw roads! Vart kom vi ifrån? Oh shit, jag dog okay, nästan. Där kom vi ifrån. Skylight C. Ett hopp är kvar! Vad fan, varför var du där nere?
Vad gör jag här nere? Jag genar. Okej. Okay. En genväg, du vet. Yes. Har du hört talas om sådana? Nej. Ah. Ja, kanske. Okej, okay, jag tror att vi sticker till. Nej, det gör jag inte alls. Okay. Jag är här nere. Okej, kom upp hit. Vi ska till stället B. Vi ska till stället B. Den är här borta. It's over. Oh, ett mål. It's a cloud. Jag är där i onödan. Ja, det gör du. Du självmord nästan. Nästan. Okej, jag vet vad. Jag följer bara the road. You're coming? You coming? Det vill jag. No. No. Okej, varför har jag en minecart på mig? Bye bye minecart. Varför inte? You. Copyright. Okej, nu ska vi säga tree farm. Tree farm, åh, det är Skylet B. Eller A. Okej, det här blir intressant. Akta dig. Okej, jag trodde du skulle hoppa. Jag bara, vad fan är det? Ja, självklart det. Akta dig, jag ska ta självmord. Okej, tree farm. Någon som har en yxa? Nej. Du har. Men annars finns det trä här. Ja, jag vet. Som man kan göra. Åh! Okej, okay, diamond axe. Nej, min diamond axe. Okej, okay, sharpness 1, fire aspect 4, behöver vi den? Jag tror inte vi behöver den. Ta lite bröd. Spaden, nej. Jag måste lämna lite grejer. Vi kan lämna den här. Kan vi lämna? Lätt alltså. Nu är jag värsta så här Dark Knight Rises eller någonting. Jag är så här svart och sen så blir det... Det är så smör. Ja. Okej, så ska vi ta den här wooden i den här kistan? Jag kan vi. Toward! Du fick en bit! En stack, 22 bitar. Jaha, okej. Okej, här är enda dirten so far, så vi kanske kan ta den. Och så står det design här. Note, pick up our reserve stocks of saplings from the Everforge. Jeff drops ours in lava by mistake. Also, a roach lava flow has ruined our staircase. We need more stone building supplies. Reminder, please try to conserve our wood. Varför tog du inte ditt bröd, Rickard? Det ligger där bakom dig. Jag hade fullt inventory. Okej, ta alla torches du hittar, för vi kommer behöva det. Senare i mappen. Okej, jag har ditt bröd. Okay, nej, nice. Släng ut mina enderpearls. De kan jag inte äta. Nej, men... Vad händer? Okay, du vet, när man väl öppnar inventoriet, då kommer man ju till en speciell ruta. Ja. Den trycker jag på Q på den rutan och då faller det ut hela tiden. Plus att jag håller in i kontroll. Ah. Kul. Okej, here we go. Jag har en lever. Fight! Don't die! Mår du bra? Nej, jag brinner. Jag mår inte bra. Hur mycket HP? 4. Jag står här i hörnet utifrån att jag tar självmord. Hoppas jag... Ja, jag har hur mycket liv? Ett och ett halvt. Jäklar. Och när jag spelar in det här så laddar jag upp chickens... Cake! Min! Nej. My cake. Vi har ingen ställe. Det finns ingen sätt att ta sig ner dit. Gör det visst. Ja, banga! Fan, jag kan inte äta cake. Eat the cake. Nom. Jag gillar inte cake. Okej, vi hade vårt kälter. Det här är... Nej! Vi är för dåligt equip. Det här är första... Det här är white wool. Kälter! Fuck you! Nej, men det är white wool. Vi kommer inte klara det, eller? Man kan... Vi kommer inte klara det. Jag hittar saker. Rickard, jag hittar saker. Det är saker. Okej, okay. Vi går och tar sakerna, sen sticker vi. Saker! Jag hittar bra saker. Okej. Det är kakor där till dig. Vi behöver inte night vision. Kakor är bara dåligt food. Leather kan vi ta, ender pearl kan vi ta, golden. Min båge. Och så tar vi lite iron chest plates och så lite building blocks och trä. Okej, nu sticker vi härifrån för att det här kommer... Spindel! Spider. Okej, nu sticker vi. Right.
to the hills. Okej, vi sätter upp ett shelter på Erik. Äta, mums. Okej, nu sticker vi till första intersectionen. Den, det är den som är längst ner där. Moln i vägen! Get out of our sight! Har du på moln? Ja. Oh. Det förstör lite stämningen, tycker jag. Ja, jag vet. Men. Okej. Okay. Det ska egentligen vara jättelångt ner i under marken. Så finns det moln. The random clouds. Okej, okay, där är första intersectionen. Åh, oh, fan, Erik skriver inte mer på Skype. Han frågar om vi har mycket kvar på mappen. Ja, fan. Vi har precis börjat. Vi har precis börjat. Hey, wait for me! Ja, ah, skulle jag vänta på? Nej. Hej, Kat. Du var fedde på dig. Hope you've gotten yourself reasonably steady. That's tougher for me. No! These mine have long since been abandoned. So you're also... They are also mostly mined out. No ores left for you. Such a shame. Oh. And all alone down here. Well, just you and the monsters. And all the nice present I left for you. Oh. The floor here looks scary, but it's 100% safe. You can trust me. Kan du inte gå någonstans? It's a chest! Okej, okay, se upp nu. La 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 la. Nej. Okay. Ja, du vet du kan falla igenom här, va? Jag tror du kan. Nej, riktigt. Han sa det. It looks scary. Okej, okay, jag tar och blockar av här. Let's block this shit off. Lower mines. Och så här. Kolla, look at this. Kolla här. Nej, inte din. Gå inte in! Vad fan? Breakade du glas? Okej, här sätter vi upp en liten bas. Så, men jag tror att vi väntar lite till nästa avsnitt. Så tack för att ni har tittat. Hoppas vi ses i nästa video, och det gör vi. Så bye bye! Enjoy this bullshit!